Vem i rimlig ålder har lyst att mötas på ett museum? Galleri. Plus att jag tänker att det bara är bra om Annika är äldre. Alltså alla som är något dejtar ju om åldersskillnad. Läckberg. Carina Berg. Säkert någon annan Berg. Där är det ju motsatt. Ja, men du kan ju inte gärna dejta någon som är 12. Alltså jag tänker att hon kan vara allt mellan 35 och 70. 40 kan hon väl lika vara. Du tänker positivt. Och du får bara dissa henne om hon är över 50. Okej. Okay. Det blir som att dejta mamma. Går det bra med rött? Absolut. Nu är inte det här dekanterat, men det brukar vara helt okej. Jag tror jag att jag ska ha. Älskar dekantering. Och jag må egentligen gå nu. Oj. Sorry. Nej, det är ingen fara. Jag ska hjälpa dig. Jag bor grann med en keramikverkstad, så jag kan bara be dem göra ett nytt. Jag kan också göra det. Inte här i Toskana. Toskana? Mm. Jag älskar Toskana. Ja, det är ju jag med. Det är därför jag har ett litet hus där. Vad är jag? Det vore mysigt att ta med dig dit någon gång. Wow! Tack. Du? Stavar du Johansson med en eller två S-er? Vadå då? Nej, jag tänkte att jag skulle lägga till telefonnumret ditt. Oh. Jag brukar inte lämna ut det. Då kan det bli lite vanskelig att planlägga i turen vår till Toskana. Oh, det blev lite mycket vin igår, va? Ja. Mm. Jag vet inte, jag kanske inte var helt tydlig med... Jag var bara ute efter någon slags engångsnupp. Okej, det är bra att veta. Nu ska vi se vem Annika ska kötta på nästa gång. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal, och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!